jag heter Johan Falk. Jag tänkte visa hur man använder en Drupal-modul som heter Mechanical Tutor. Ett verktyg jag använder för att ha frågor ut på nätet som mina matteelever kan svara på och få automatiskt utvärderat. Så de kan se hur mycket de lär sig och jag kan se hur mycket de lär sig. Jag har här en webbplats, en sandbox-sajt. Den finns i en halvtimme, nu är det 25 minuter kvar. Där jag har installerat den här sajten. Det finns en annan, eller den här modulen. Det finns en annan video som visar hur det går till. När man gjort det så kan man klicka på det som heter Add Content här uppe. Det här är på engelska. Det går att översätta till svenska och sådär också. Men jag har det på engelska just nu. Och då finns någonting här som heter Exercise. Här finns det. Om man skapar en sån här så får man ge sin övning en titel. Vi kallar den för testfråga. Testfråga 1. Det blir bra. Och så finns det ett antal olika frågor att välja mellan. De här följer med Mechanical Tutor som standard. Och det är liksom för att ha lite exempel som visar hur det fungerar. Vi börjar med något jätteenkelt som heter Adding One Digit Numbers här. Väljer den och sparar. Så får vi upp en sida som innehåller den här frågan. Och här är då. Vad är 1 plus 8? Så kan man svara att det blir 9. Det är rätt. Och sen så håller den reda på hur många frågor jag har svarat rätt på. Om jag svarar på en till så säger den korrekt. Jag svarar på 2 i rad. Det bästa jag gjort det är 2 i rad. Skulle jag svara 10 på den här så säger den någonting annat. Får jag ett felmeddelande nu säger jag att det är för lite. Det är ganska snällt. Då kan jag testa 11 och sånt där. Sen jag har min nuvarande serie med svaren är 0 lång. Om jag svara 15 här igen så kommer jag påbörja en ny serie som är en lång och så vidare. Så fungerar det. Det här är då automatiskt genererade frågor som varieras i innehållet med hjälp av några parametrar som sätts i bakgrunden. Jag ska visa ett par andra frågor som finns. Då kan man antingen gå in och redigera den här frågan. Edit på det här viset. Eller så går man och skapar en ny fråga. De finns sen på sajten. Man kan länka till dem på ett eller annat vis. Det tänker jag inte visa just nu. Exercise igen, så tar vi en testfråga 2. Testfråga 2. Tar jag en av mina favoriter. Tolka linjära ekvationer från text. Spara. Här har vi en annan fråga. Joe är 10 år yngre än Bob. Bob väger 17 kilo mer än Joe. Skriv en ekvation som relaterar vikten för Joe och Bob. Så får vi hitta på variabler. För Joes vikt och Bobs vikt. Vi kan kalla den här för J kanske. Och den här för B. Inte helt korkat. Bob väger 17 kilo mer än Joe. Så då kan man tycka att Joe plus 17 är lika med B. Bobs vikt. Så till exempel så är det korrekt. Fick vi ett annat. En annan fråga här. Omkretsen på en rektangel är 32 cm. Skriv en ekvation som kopplar ihop höjden och bredden på rektangeln. Vi kallar det här för height och width kanske. Och då kan man hitta på lite eller ekvationer som man vill. Man skulle kunna säga det kanske mest naturliga att 2 höjd plus 2 bredd är lika med 30 eller 32. Men vi skulle också kunna säga att höjden plus bredden är 16 om vi vill det. Eller så kan vi säga att omkretsen, hela omkretsen 32 minus 2 höjden är lika med 2 gånger bredden. Och det här kommer utvärderas och då kolla om det stämmer eller inte. På det viset. Det är frågor som kan automatgenereras och automatiskt utvärderas också. Det är det som är vitsen med de här frågorna. Och så funkar det. Man skulle kunna lägga in de här i menyer så att elever kan hitta snabbt och sådär. Men man vill förmodligen bygga upp en webbplats som innehåller mer coola, eller så här, mer häftiga funktioner där man kan lista massa frågor. Man kan se hur statistik är för ens elever och sådana grejer. Men det återkommer vi till. Vi ses i en annan video. Hej då!